sagt i en tidigare video att jag tror att jag inte tycker om klassiker. Det är inte heller helt sant. Ibland gör jag ju faktiskt det. Så idag tänkte jag att jag ska prata om de 5 klassiker som jag har läst som jag har uppskattat mest. Först ut på den här listan är väl inte direkt en överraskning för någon, eftersom att den var med i min jag samlar på böcker video. Och det är alltså The Great Gatsby av F. Scott Fitzgerald. Jag äger ju 3 utgåvor av den här boken nu. 2 när jag gjorde den videon, men sen har jag även skaffat den här sedan dess. Så jag äger 3 utgåvor nu. Jag tycker att den här boken är fantastisk. Den fick 4 av 5 stjärnor när jag läste den. Jag har läst den i och för sig mer än en gång, men jag tycker att den är helt fantastisk. Jag älskar språket, jag älskar tankesättet, idéerna, karaktärerna. Jag har ett Great Gatsby citat på min som dekoration i min bokhylla. Eller jag har egentligen 2. Det är ett bokmärke som jag har köpt från Etsy. Där på ena sidan är det första meningen i Great Gatsby-boken. Och på andra sidan är det den sista meningen. Jag tycker att det är väldigt fint. Och jag tycker att de citaten är helt fantastiska. Så därför har jag den. Om ni inte vet vad den handlar om så är det jag skulle säga väldigt karaktärsbaserat och väldigt karaktärsdrivet. Det handlar om den här mannen då, Gatsby, som är väldigt mystisk och det är väldigt mycket frågetecken kring honom och hans liv. Och vi får liksom följa med andra karaktärer medan de försöker upptäcka vem han var och liksom hans historia och motiv och så vidare. Riktigt, riktigt bra bok. 4 av 5 stjärnor. På nästa har jag valt att fuska lite för att jag har valt 2 böcker. Och den ena är då Kallocain av Karin Boye och den andra är 1984 av George Orwell. Anledningen till att jag har valt båda 2 är för att de är ganska lika varandra. Det är väldigt intressant om man börjar så här jämföra dem, så tycker jag att det är väldigt mycket likheter. Om ni inte vet vad de handlar om, den här är väl kanske mest känd skulle jag säga. 1984, de handlar ju om samhällen som har gått så långt att de har blivit väldigt totalitära och väldigt övervakade. Hela stora bror ser dig grejen kommer ju från den här boken. Det är därifrån typ Big Brother har fått sitt namn. Och den här är väldigt liknande fast på ett annat sätt. Så att övervakade liksom samhällen där individerna egentligen inte har någon frihet men ändå försöker göra någonting åt det. Det som jag tycker är så intressant med de här är hur de återspeglar dagens samhälle om man börjar tänka på saken. Vilket är lite läskigt men också lite intressant. Båda de fick 4 av 5 stjärnor av mig. Bok nummer 3 på den här listan är Pride and Prejudice av Jane Austen. Jag har liksom växt upp med en mamma som älskar den här filmen. Och då pratar vi originalfilmen, inte den med Keira Knightley, utan den som är typ 10 timmar lång. Och på grund av att den är så lång och de ser så här gammaldags ut så tyckte jag att den verkade sjukt tråkig, om jag ska vara ärlig. Så jag tänkte att jag kommer aldrig gilla den här. Sen läste jag den här boken i skolan tror jag och förälskade mig ju i den. Jag visste ju vad den handlade om och så innan, i och med att mamma älskade filmen och jag har ju sett den med henne liksom. Men jag hade inte förväntat mig att jag skulle tycka så mycket om den. Och om ni inte vet vad den handlar om, mot förmodan, så skulle jag vilja säga att den handlar om Elizabeth och Mr. Darcy och deras liksom fördomar mot varandra och hur man måste överkomma dem för att våga släppa någon in på livet och så vidare. Riktigt bra bok. Jag tycker faktiskt också om den nya filmen med Keira Knightley. Så att om ni inte vill läsa boken, ni vill ändå ha in historien, så kan ni alltid titta på den. Och just ja, den fick också 4 av 5 stjärnor av mig. Bok nummer 4 är Harry Martinsons Aniara. Det här är typ en rymdopera, kallas det väl? Space opera. Den är skriven i vers. Och vi läste den här i skolan. Och jag älskar den här boken. Den handlar typ om att vi har förstört jorden. Vilket är ganska relevant ämne att prata om idag. Och det är intressant att det var relevant redan då. Men vi har förstört planeten. Det går inte att bo här längre, så vi har alla flytt till rymden i princip. Och det är det den handlar om. Och det är liksom som en, som att läsa från jordens perspektiv om hur vi har krossat dess hjärta genom att förstöra planeten. Men också lite från vårt perspektiv
hur vi gjorde det och varför och så vidare. Tycker jag att han är riktigt bra. 4 av 5 stjärnor. Jag läste den hur många gånger som helst och han förtjänade absolut Nobelpriset för denna bok. Och den femte och sista boken på min lista är också den enda av allihopa som har fått 5 av 5 stjärnor. Och det är The Handmaid's Tale av Margaret Atwood. Jag älskar den här historien och den här boken. Jag är inte helt nöjd med slutet. Men älskar den här och... Ja, om ni inte har sett serien på HBO så titta på serien på HBO. Den är fantastisk. Säsong 2 kommer ut om typ en månad. Om ni inte har gjort det så läs boken. Den är ännu bättre. Om ni inte vet vad den handlar om så handlar den som många av de andra klassikerna om liksom ett samhälle som har blivit så förstört och nedbrutet att människor lever i skräck och inte riktigt i frihet. I den här boken så har många kvinnor blivit tänkte säga sterila, men det känns mer manligt, infertila. De kan inte få barn längre. Och de få kvinnor som fortfarande kan det blir i princip kidnappade och tvingade att leva som en handmaid i rika gifta pars hem och i princip föda deras barn åt dem. Och den är vidrig. Alltså vidrig, men så himla bra och så känslosam och jobbig att läsa. Men jag älskar den här boken. Skulle kunna läsa den hur många gånger som helst. Den har fått mig att vilja läsa massa böcker om Margaret Atwood. Jag har bara läst den här, men jag är så sugen på att köpa fler. Jag måste bara bestämma vilken jag ska börja med. Riktigt, riktigt bra. Riktigt, riktigt intressant. Alltså den är, ja, som sagt, vidrigt samhälle. Men ändå fantastisk. Och det finns en konversation mellan två personer i den här boken som jag tycker är så fantastiskt, men som gör så ont att läsa när man håller på att läsa boken och liksom vet vilka situationer de här två personerna är i. För att det är typ en person i maktposition och en handmaid då som pratar, och där han i maktposition säger "We just wanted to make the world better." Och hon frågar "Better?" Och han svarar "Better never means better for everyone." Eller någonting sånt. Det är alltså... Jag kanske paraphrasar, men något i den stilen. Och det är så snyggt. Men det gjorde så ont att läsa. För att man så här, ja, vi vill att världen ska bli bättre. Men blir den bättre för alla? Eller blir den bättre för de som redan har det bra? Good question. Helt fantastisk bok i alla fall. Läs den om ni inte har gjort det. Så där har ni då de 5, 6, eftersom jag fuskade in lite, klassiker som jag faktiskt har tyckt mest om när jag har läst dem. Jag har tyckt om fler klassiker när jag har läst, men de här har liksom fastnat lite extra mycket hos mig. Har ni någon klassiker som ni älskar som ni tycker att jag borde läsa för att ni tror att jag kommer gilla den, kommentera det där nere, för att jag känner att jag behöver egentligen vidga mina vyer lite när det kommer till klassiker. Annars får ni ha det så bra, så ses vi när vi ses.